Nej, det är inte jävla fin och försök. Jävla fin. Du har skit på toaletten. Nej, inte med andra ord. Filmar du, Matti? Jag kan filma på dig. Filma inte för länge. Gud, vad tog. Fortsätt. Okej, det är Torstens jävla fin och försök två. Ja, du åt ju sex igår.